Tjena! Vi befinner oss i Vemdalen och testar och betygsätter 2025 års skidor. Och här har ni de bästa All Mountain-skidorna. Jajamän! Jesper Highland, du har testat ett par Elan Ripstick 96 som du nu ska få berätta för oss vad du tyckte om. Jag började med att jag tog en 182 lite längre skida, det finns kortare. Den kommer i två olika versioner, det här är den mjukare av dem. Så här i efterhand så ångrar jag lite att jag tog den mjuka, men jag tänkte att det är den här som gemene man kommer gå på. Den andra är svart och den är lite förstärkt från mitten under foten och bak till. Den blir väldigt mjuk, alltså otroligt mjuk. Vi kommer ju säkert visa ett klipp när vi åkte där i backen, så kände jag och klämde lite på den i början som man brukar göra när man testar skidor. Och nosen är otroligt mjuk, så den blir ju väldigt lätt att få in i sväng. Men i mitt fall då, som inte behöver speciellt mycket hjälp med att komma in i sväng, så blir den för mjuk. Så den översvänger lite för mig. Den blir väldigt liksom förlåtande, och för en tyngre avancerad åkare så då lirar vi liksom inte i samma division, så att det blir lite fel. Men en lite lättare åkare som kanske inte har samma skidvana som dig, vad tror du att det skulle passa till den typen av åkare? Då hade det nog varit ganska klockren, tror jag, att den är så mjuk. Den svänger mycket, den är rolig att ha på kant, men jag tycker att den översvänger och den blir snudd på okontrollbar för min del. Vi ser här att det är en högerskida som du står här med. Jag vet att du inte är jätteförtjust i det konceptet, men går det att säga, känner du någon skillnad? Testade du att byta plats på skidorna eller liknande? Precis, de kör ju samma på primetime och det här är lite Elan-stuket. Ja, man kan tycka vad man vill om det. Jag tycker det är konstigt, men jag provar att byta, samma som vi gjorde förra året, så provar man ju om man vill vara lite rebell. Man känner en viss skillnad, men det är svårt att sätta fingret på vad det egentligen man känner. Men ja, det är skillnad. Ja. Vad får den för betyg? Den är för mjuk för mig, men det är ingen dålig skida. Den påminner om både Blazen och Scott C. Så det är en bra skida, men den passar inte mig som åkare. Så för det får den en 3. Tack så mycket Jesper. Och glöm inte bort att prenumerera på Freerides YouTube-kanal. Cornelia, du har provat den här skidan, Elan Ripstick. Berätta vad du tyckte om den. Jag tycker att den var jätterolig. Jag har faktiskt bara fått ett åk på den här. Men över min förväntan så har ni blivit väldigt kär i den här ändå på det korta åket. Okej, vad är det som du gillar så mycket med den här skidan? Den är lätt och är lite mjukare, och på det sättet blir den väldigt lekfull, vilket passar min stil väldigt mycket. Det finns en lite hårdare variant av den här också, som jag tror att många som gillar att sätta lite mer press och liksom få upp på kant lite mer kommer tycka om bättre. Men för den som ändå vill ha en lekfull skida och bara kunna latcha runt lite, så tror jag verkligen att folk skulle tycka om den här. Härligt. Chans till romans mellan dig och Ripstick-skidan då alltså? Ja men absolut, verkligen. Men den var jättetrevlig. Ja. Vad får den för betyg då? Den får en 4,5. Vad är det som gör att den inte når upp då till den där lilla halvan? Lilla extra. Jag hade kunnat tänka mig lite bredare midja. Det finns om man går upp på den här variant, och det hade säkert också funkat om man hittar en kortare längd som hade passat mig. Och kanske något högre tips, att den också blir lite mer pudervänlig där jag gärna hänger mest. Jag förstår. Tack så mycket. Tack så mycket själv. Det är höger och vänster på de här. Var det någonting som du kände att du kan ge något uttalande om? Oj, jag tror inte ens jag märkte det. Då är kanske det svaret på varför. Du kanske hade dem på fel fot. Jag kanske hade svårt att komma upp på kanten därför. Ja, Petre, du hade inte riktigt fattat grejen att det var en höger- och vänsterskida på den här Elan Ripstick. Så du stack upp och körde testet en gång till. Ja, jag är inte så himla bra på det här med höger och vänster. Jag är tydligen inte så bra på att läsa heller. Men då var det ganska stor skillnad, då måste vi ändå tolka det som. Ja men absolut, har man de här skidorna ska man ha dem på rätt fot. Och hur var de att åka på?
På rätt fot? På rätt fot, de var mycket lättare att komma upp. Jag tyckte att de var lite svåra att komma upp på kant. Det var ju helt borta liksom. Det var mycket lättare att komma upp på kant nu. Den här känslan av att de kändes lite klumpiga och breda, det försvann ju helt. Så att nu tyckte jag ändå att de kändes sköna. Fortfarande en mjuk skida som inte riktigt är liksom min typ av skida. Men för någon som gillar lite mjukare skidor så absolut. Kul skida liksom. Ja. Mycket liksom responsiv. Den gav tillbaka när man tryckte till. Och vad får den för betyg då? Ja, men jag vet inte riktigt min typ, men ändå en 3,5 tycker jag. Ja. Det var högre än vad du gav på fel fot, va? Ja, den har höjts från 2,5 så det var ändå... Vilken otrolig progression. Himla skillnad. Tack så mycket. Tack. Ja, jag har Fredrik här framför mig. Hej, hur är läget? Ja, men det är strålande. Trots att vi har lite blåsigt så är det fantastiskt skidföre. Härligt. Och du håller ju ett par Elan Ripstick här. Kan du berätta vad är det här för slags skida? Ja, Elan Ripstick är ju en skida som har hängt med några år. Lite uppdaterad för det här året med lite olika modeller, olika bredder och lite nya längder. Men det är en skida som är gjord för att man ska ha otroligt kul på berget hela dagen. Både framsida och baksida. Och det här var ju den modellen som var lite mjukare om jag har förstått det rätt. Visst finns det en styvare variant av Ripsticken också? Jajamän, det finns en styvare variant. Den mjukare modellen passar ju bra tycker jag om man ska typ ha en hybridbindning på. Du får en lite lättare skida som är något mjukare och följsammare. Man brukar åka lite på ett annat sätt kanske om du har en shift mot att du har en lok P18. Fantastisk skida för hela berget, skogen och även i pisten. Och det är höger och vänster på de här skidorna, vilket våra teståkare har reflekterat lite grann över. Vissa är lite skeptiska om jag ska vara ärlig. Vad innebär det här egentligen rent praktiskt? Ja, men det stämmer bra. Det är en höger- och vänsterskida och det är egentligen för att man ska göra skidåkningen lite enklare. Man märker ganska stor skillnad när det är ganska hårt i pisten och då välgjorda kanter. Då märker man hur skidan uppför sig. Det är väldigt mycket lättare att få med in skidan på skär om du har skidan på rätt fot. Du märker relativt stor skillnad när det är hårt i pisten. Och går det att säga rent liksom teoretiskt, vad är skillnaden på den högra och den vänstra skidan? Ja, men rent teoretiskt så är det lite mer material på insidan på skidan och så är det lite mer rocker på utsidan. Så när du tänker att du ska göra på ett skärande sväng, då får du med in i skidan helt naturligt, bara du vinklar den lite. Okej. Ja, men tack så jättemycket för det. Tack själv. Yes, Olle, du har testkört ett par Fischer Nightstick 97 som, om man kollar på dem ser de ut att vara väldigt parkorienterade och mittmonterade. Hur ser dina parkskills ut egentligen? Alltså de har väl aldrig varit superbra, men de var definitivt bättre tidigare än vad de är nu. Okay. Men lite sitter väl kvar. Gött, hur var skidan att åka på då? Nej, men det som du beskriver, din spaning är ganska bra. Liksom, det känns som en parkskida. Det är liksom en ganska lik Fischer Ranger som jag personligen gillar väldigt mycket. Men mjukare, mer jibbig, ännu mer lättåkt liksom. Så absolut en rolig skida. Hur är den ute i backen då, utanför parken, där ni mest har kört? Hur funkar den där? Bra det med. Alltså den svänger på, den gör vad man vill. Det enda som är att den är inte stenhård, så det kanske är det jag gillar ju att jag vill ju ha lekfullheten. Men jag vill också ha liksom respons och den här styvheten, och den kanske inte riktigt finns här. Men som jag har sagt tidigare, det är kanske ingenting som utsäger sig heller för att vara att det här är en styv Charger, utan det här är ju en mjukare variant av Ranger-skidan. Och det tycker jag verkligen att den gör väldigt bra. En till grej är att den här kanske jag skulle ha haft lite längre för att den skulle passat mig. Så det kan vara därför att jag känner att den blir lite orolig och lite väl mjuk. Liksom. Hade jag fått upp en storlek så tror jag hade kanske gillat den ännu mer. Liksom. Just det. Och vad får den för betyg? Den här får jag tycker en solklar 4. Ja. Då tackar vi dig för det omdömet. Tackar. Ja, Cornelia, det börjar bli eftermiddag, det börjar bli lite uppkört i backen och det börjar nästan skymma lite grann ute. Man kan ju lätt tänka sig att de här Fischer Nightstick skulle kunna passa för den här typen av åkning. Men hur var de att åka på? De var roliga. De absolut, de passar nu när det blir lite skymning och lite mysigt så, men
det är, de andra har säkert sagt det också, det börjar bli lite väl puckligt. Och de här skidorna kräver lite mer jämnt så att man faktiskt kan bränna på dem rätt så rejält. De funkar väldigt bra ändå tycker jag. Jag lyckades pressa, men man hamnar i någon puckel här och där och då är det bara att flyga. Men de är väldigt stabila också där i landningen märker jag. Även om jag landar på en puckel till så liksom den bara kör igenom det. Så det är jäkligt trevligt. Ja, härligt. Vilken typ av skidåkning tror du att Nightstick lämpar sig bäst för? Jag tror den lämpar sig bäst för jag skulle säga puder. Men där behöver vi i så fall ha väldigt brant och rätt så liksom orört och kanske inte så jättestenigt och sådär. Eller en nypistad pist som liksom inte är för hård. Där skulle den göra sig helt otrolig, men som sagt alltså, jag tror att den här funkar i allting. Den är också ändå liksom lite tyngre så jag tycker att den blir väldigt stabil i sånt här före också. Härligt. Vad landar den in på för betyg då? Den är också uppe och sniffar på 4 faktiskt. Okej. Härligt. Tusen tack för det. Ja, Selina har testat ett par Nightstick 97 från Fischer. Och det här är en skida som är lite mer mittmonterad, lite åt det jibbigare hållet. Och du kommer från racevärlden. Hur gifter sig den här kombinationen egentligen? Ja, vi går kanske inte hand i hand härifrån, men roliga och ja, men hoppa lite. Jag hittar några kanter att hoppa på och så. Men de är lite långa för mig om jag ska åka switch och hoppa och ha mig. Vilken längd testade du? 178 va? 177 står det. 77, ja. Ja, så de var lite långa för mig. Hur betedde de sig i pisten? Vad är det du känner att du saknar från den här typen av skida som du kanske får från andra skidor som passar dig bättre? Jo, men jag får väl kanske inte samma skjuts ut ur svängen som jag får med andra skidor. Men det gick absolut att karva på dem, det tycker jag. Vad får de för betyg? Jo, men 3 av 5. Det är ändå helt okej. Ja. Tack så mycket. Ja, vi står här med Anton från Fischer och ett par Nightstick 97. En helt ny skida. Berätta, vad är det här för någonting egentligen? Men för oss är det här något nytt. Det är ju ett steg åt det mer lekfulla hållet. I den här serien så finns det också en skida som har lite avstamp i Park och Pipe. Men 97 som vi tittar på nu är en skida som är för oss den modernaste tappningen av All Mountain. Så mjuk fram bak, ganska hård i mitten, förstärkt. Men någonting som jag inte har sett så mycket tidigare som vi har gjort i den här är att vi har förstärkt den i botten. Så samma titanal som vi har kanske på Rainier har vi satt i botten av skidan. Skidan blir då ganska mycket mer stryktålig, men den blir också tillräckligt styv för den som kan lägga ut den på en karusell. Så det är ett åkarlätt projekt som Rainier var i grund och botten. Så vi har gjort lite samma sak fast med en yngre målgrupp och en ganska annorlunda typ för Fischer då, av åkare. Men det har funkat jättebra hittills så vi har mycket åkare, så det är kul. Kommer den i en hel serie eller är det bara 97 under foten som gäller? Eller hur ser det ut där? Nej, men det är en serie. Så vi kör 90 som är, om man har åkt på parkskidor så känner man igen sig mycket mer i den. Kommer man kanske från ett par All Mountain-skidor eller något par pistskidor och vill ha något väldigt lekfullt, då känner man igen sig i 97an. Och så sen 104 är lite stabilare då. Så det är 3 skidor, 90, 97, 104. En annan grej som kan vara lite intressant om man bryr sig om sånt här, det är att de är lite mer frammonterade redan från start. Och det är, vi kallar det team recommended från det här då. Och det är också just för att det är lätt av den här åkarbasen som vi har på 30 pers. Så det är kul, känns jättebra. Sen en annan grej som kan vara lite kul att veta, det är att varenda skida är individuellt designad. Så vi har 2024, då är det teknikens år. Så det är en algoritm som räknar ut det här och så det finns inte en enda likadan skida.
Det är kul. Okej, det är en kul detalj. Ja, nytt tror jag. Ja, det känns som det. Men du, hur långt ifrån mitten sitter de? Har du koll på? De är 2,5 bak från mitt. Och så sen har du en True Center också. Montering. Så. Härligt. Ja, men, tack så mycket Anton för den informationen. Ja, lilla. Ja, Jesper Highland står jag här med. Innan vi sätter igång den här recensionen, vad ska alla som kollar på den här filmen göra? Ja, gillar de klippet så trycker man en tummen upp och sen får man inte glömma att prenumerera på Freerides YouTube-kanal. Exakt. Det här är alltså ett par Line Optic 96 som du har testkört i längden 184. Fick jag in alla siffror rätt där, va? Korrekt. Hur var de? Det var lite trögstartat, det var det. 96 i midjan. Man tänker att men den kanske presterar ganska bra i pisten, men nej. Provade börja carving i Hovdebacken. Ut hårt, liksom la den på kant. Kände att det blev otroligt långa svängar. Svårt att få igenom skidan, även för mig som är tyngre och ändå relativt avancerad åkare. Så just carvingmässigt så hittar vi inte varann. Däremot kortsväng så är den väldigt trevlig. Rapp, ganska styv skida. Den är mjuk i nosen, men jag upplever att den är ganska styv under foten. Så att man får den här sprätten ut. Så att trevliga sladdande liksom kortsvängar. Åkte ut, nu har det blåst upp lite vindvallar, så var ute och testade lite i lössnön. Funkar perfekt, så att en rolig skida. Inget man köper om man vill ut och carva i pisten givetvis, men den funkar. Så en bra off-pist skida skulle vi kunna sammanfatta det med. Ja, jag skulle säga att det är en bra eftermiddagsskida. Funkar om det har kommit lite lösning under natten, absolut. Sen skulle jag väl kanske inte ta med den ut i liksom dunderpuder, men absolut. Vemdalen puder funkar det för? Vemdalen puder approved, yes. Härligt, vad får den för betyg? Den får en 3,5. Tackar vi för det, Jesper. Olle, du har provat den randigaste skidan på det här skidtestet. Hur var den att åka på? Ja, den var okej. Det var liksom lämnade mig lite oberörd i början liksom att det inte svängde bra, men det var ingen wow-känsla liksom, utan den gjorde vad jag ville att den skulle göra och den tog mig ner för backen, men inte helt såld på den liksom. Nej, du låter inte helt övertygad, men vad gjorde den bäst då? Så helhetsupplevelsen blir så här, okej. Det var väl det bästa, för den stack inte ut jättemycket på något hörn, att den var grym på det eller snabbsvängd eller stenhård eller rolig på något sätt. Jag vet inte, jag lämnades lite oberörd liksom. Det som jag reagerade på var att den var extremt mjuka tailar. Så i början så liksom åkte det bara, shit, är det här något riktigt skoj liksom. Men sen när jag väl började svänga så kände jag att jag inte riktigt fick utlopp för det. Jag kände inte av det i carving-sväng liksom, utan den gick på liksom. Men fick inte så mycket kick tillbaka och var ute och lekte lite bredvid pisten, men då var det lite kändes lite klumpig liksom, så jag fick inte jättemycket ut av den liksom. Så ja, lite mellanmjölk låter det som. Lite mellanmjölkigt måste jag tyvärr säga. Vad får den här mjölken för betyg då? Den här mjölken får en fin 3. Tackar vi för. Tackar. Ja, Cornelia, du har provat den här skidan Line Optic 96 men väldigt randig grafik. Man blir nästan hypnotiserad när man kollar på den. Eller hur? Det är liksom åt alla håll och kanter, och även om man får isär de här, ska vi se. Baksidan är också helt randig. Crazy. Ja, eller hur? Hur crazy var den att åka på? Jag är jättenöjd. Alltså verkligen. Det är en riktigt rolig skida. Den är 1,76 lång, så att det är ändå lite längre än vad jag brukar ha. Men jag tycker att den var bara så rolig och den var så lätt att åka, så att jag tyckte inte alls att det var några konstigheter. Den har en bra rocker, en härlig tipp. Den har lite twin tip så att den är riktigt lekfull.
står så bra på kant, den är jätteskön i puder. Alltså den är otrolig. Ja, det verkar som du gillar den här. Och du kommer ju från liksom friåkningens värld och föredrar kanske off-pist mer än pist. Och om jag tolkar dig rätt så är det här en skida du skulle kunna tänka dig att använda själv. Absolut, verkligen. Jag har sagt det nästan varje åk här i lyftarna att jag gillar skidan starkt. Jag gillar utseendet på den också. Den är ju randig, men jag tycker ändå att den blir stilren på något sätt. För det är liksom inte så mycket olika krusiduller. Och nu är inte jag någon mästare i parken heller, men jag tänker att den här kommer vara asnice där också för de som åker mer i park. Rolig i dropp, säkert i puder. Så att absolut, det här är en skida jag skulle gärna ha själv. Var det någonting som du inte gillade hos den? Alltså, nej, inte direkt. Inte som jag kommer på, nej. Jag är jättenöjd med av det vi har hunnit testa här då. Så det är väl kanske mer så här, ja, absolut. Alltså, om jag skulle försöka trycka på i en längre pist som är helt lite mer isig och väldigt nypistad och brant. Ja, men då kanske inte jag hade kunnat klara av den. Men nej, av det vi har kört nu så hittar jag inga konstigheter med den här alls. Jag känner att det är ett högt betyg på gång här. Det är ett högt. Vad får den för betyg? Den får en stark 4,5. Vad är det som gör att den inte får en 5? Nej, men en 5 hade det varit om jag hade kunnat gå hem med de här idag. Nej, men den är absolut där och nosar. Det är den. Tack så mycket. Tjena Gustav! Tjena! Du ska få berätta lite grann om de här skidorna. Line Optic 96 som vi har testat. Vad är det för slags skida? Det här är ju en väldigt chargig freeride-skida med twin tip, metall i den. Så att den är väldigt lekfull men också väldigt chargig och stabil samtidigt. Och vilken typ av skidåkare liksom trivs på den här skidan då, skulle du säga? Det är ju den skidåkaren som är ute och söker stora åk i off-pisten och laddar på och kör hårt liksom. Men ändå vill ha en lekfull, rolig skida. Det låter ju nästan som att den kanske inte har visat sin allra bästa sida idag här i Vemdalen då. Eller vad tror du om egenskaperna som de kunde visa upp här idag? Det finns ju ett gäng olika bredder. Så att den finns ju 88, 96, 104 och 114. Så att det finns ju en till alla egentligen. Så att idag, ja, den skulle egentligen varit ute lite mer snö kanske. Men ja. Det är svårt att göra någonting åt. Ja, men sen absolut, den är i metall, väldigt stabil, mycket kantgrepp. Så den här är ju skitkul att bränna i pisten med också. Den funkar ju superbra där också. Ja, men härligt. Och om vi liksom försöker komma ner under det här randiga skalet, vad hittar vi inuti skidan? Då är det en träkärna och sen så är det dubbla lager med titanal då, som blir brett under foten, smalnar av upp här i nosen så att den blir progressivt hårdare under foten kan man säga från nosen, så man ändå får den här lekfulla filen på den. Ja, men härligt. Tack så mycket för det. Tack själv. Olle Stenbäck, du har testat ett par Nordica Enforcer 94. Vad tyckte du om dem? Alltså jag har kört Enforcer nu och provat i massa år och jag blir aldrig besviken. Det är liksom en tuff skida. Det är alltid en charger. Jag vet att det här är, de har gjort en uppdatering. Jag tror Jesper kommer att nämna mer om det för han kan detaljerna. Och det är en ny bredd. Men jag tycker vi känner igen liksom Enforcer DNA i den och den är liksom chargy som tusan. Även fast vi åker i Vemdalen idag, vi gör inga liksom galna grejer, men ändå man känner direkt att man bara liksom trycker på, gör några svängar så känner man direkt att den här sitter där den ska och den här är tryck i liksom. Ja. Så ja, alltid positiv när jag kör de här. Ja, men du nämnde det, du har kört de här förut. Nu vet jag inte hur färskt du har det i minnet, men de som sitter hemma nu med ett par Enforcer som är några årsmodeller gamla, liksom helt ärligt, hur stor skillnad är det? Behöver de gå och köpa ett par nya för den är så pass mycket bättre? Nej, men alltså den skiljer sig lite, för jag upplever att de är alltid hårda
på ett bra sätt. Den här upplevde jag liksom ännu hårdare i tailarna, så det var inte alls den här poppigheten som jag kan uppleva lite i de lite bredare modellerna som är lite mer liksom freeridiga. Den här var lite köttigare. Så är det ju en smalare midja, kanske mer anpassad för skandinaviska förhållanden, kanske inget man köper för att åka ner till Alperna, utan köra här och man gillar liksom trycka på, åka pist, åka ut utanför pisten och ha bra ladd i åkningen liksom. Så känner man igen sig något där jag precis rabblade, så då är det bara att köpa nya. Annars kan man köra på med sina Enforcer som man har liksom. Bra svar. Vad får du för betyg? Jag får nog ändå trycka upp den till en 4,5 alltså, för den är så pass jäkla bra. Vad är det som gör att den inte landar på en 5 då? Nej, för då skulle jag väl haft min lekfullhet. Så jag vet ju att skidan inte säger sig för att vara en lekfull skida, men för att jag ska kunna ge ut en fullpottare så måste den passa allt som jag vill ha liksom. Och den här är charge, tuff, stenhård, bra, men jag skulle inte åka på den för att jag vill ha lite mer lekfullhet och mjukare tailar liksom. Tack för det omdömet. Tack så mycket. Ja, Jesper, du har provat lite av en modern klassiker får man väl ändå lov att säga. Ett par Nordica Enforcer 94. Berätta hur du upplevde att den här skidan var att åka på. Vi börjar med spexen. Den är 18 meter svängvade, 94 i midjan som du sa. 185 passar mig som är runt 181. Hur skidan är? Man märker att den är styvare. Den är både styvare i tailen och den är styvare generellt. Så att den här kan man stå på med rätt så styggt, och det provar vi att göra. Så vi stakar, liksom, försökte verkligen speedski starta, liksom, få upp fart och sen bara kräma på. Och då håller den sig bra på kant, och det är jättekul. Det blir 18 meter, ja, det blir mellansväng mot stor. Rolig skida, men lite styv. Jag kan tänka mig att någon som kanske inte väger lika mycket och åker med lika mycket fart kommer kanske inte ha lika kul på den som det jag hade. Däremot så tror jag att det är en liten hårdare underlag, lite eftermiddagsterrängåkning för den här. Jag skulle nog inte kanske ta med den ut i off-pisten och köra puder med den. För den känns lite för styv för det. Sen är den lite tyngre liksom än vad de andra vi har testat idag. Du säger att den är styvare. Jämför med de skidorna jag har testat tidigare idag, eller är det med tidigare årsmodell av Enforcer som jag tror att du också har kört, eller hur? Jag har kört den och den är också styv. Den här är nog snäppet styvare. Jag tror dubbla lager titan i den här. Jag tror det är som är nytt, för de har försökt ta med sig från Steadfast-serien in i nya Enforcer då. Så de har gjort en liten rework. Men alltså jag skulle nog säga att jag drar alla All Mountain över en och samma kam, så skulle jag säga att den här är lite styvare generellt sett. Ja. Så det är väl det. Passa för en åkare som vill bränna på ordentligt då. Står på bra i pisten. Det är inte så mycket rockerprofil på den. Så att bärheten i off-pisten vet jag inte. Den lämnar jag liksom osagt. Men ja, en riktig liksom, inte pissskida så då, men det går att stå på med den. Mm. Vad får den för betyg? Den får en 4. Jag gillar den. Ja. Tusen tack Jesper. Petrea, du har provat ett par Nordica Enforcer 99. 94, förlåt. Hur var de att åka på? Nej, men det är ju alltså jag som kommer från raceåkning tycker att det är en kul skida. För den är väldigt stabil och väldigt chargy liksom. Så det är kul att åka snabbt på den här. Den passar din åkstil? Den passar min åkstil. Lite, jag skulle säga så här, i pisten idag, det är inte så brant, det är ganska mjukt, då gör den sig inte riktigt till rätta. Då blir den lite för hård helt enkelt. Ja. Men... Och när du säger att den blir lite för hård, inte kommer till sin rätta, är det att du inte upplever att den svänger tillräckligt eller att den blir tråkig? Eller hur skulle man kunna förklara det? Den blir lite för stum, så att jag känner inte riktigt att jag får det här svaret tillbaka i svängen. Jag hade gärna velat få lite mer böj och också lite mer skjuts ut ur svängen från dem. Idag går det inte så fort, det blir inte så mycket böj på skidan liksom. Jag förstår. Vilken typ av skidåkare skulle du kunna rekommendera den här skidan till då? Men någon som gillar att åka fort, gärna stora berg, då tror jag att det är superkul. För den känns ju stabil och liksom man kan verkligen trycka på. Det blir lite tajt i pisten idag och det är andra människor och det ja. Typiskt med andra människor i en skidbacke. Vad gör de här? Men det var på den för betyg då?
Nej men alltså, jag vill ändå ge den en 4. Jag tycker att det är en härlig skida som jag gärna skulle ha, men inte kanske för det här ändamålet utan för en annan åkdag liksom. Ja. Tack så mycket Petrea. Tjena Linus från Nordica, och du ska berätta lite om den här klassiska modellen Enforcer fast det är en ny tappning i år. Vad är det här för någonting? Ja men exakt, Enforcer fyller 10 år. Vi behåller namnet men det blir en helt ny skida. Så att egentligen är det är bara namnet som är detsamma. Det är en ny side shape, det är en ny kärna, det är en ny rockerprofil, det är en ny design. Så att det här är någonting jäkligt spännande som vi har väntat några år på att få släppa, och nu är den äntligen här. Det man har gjort, det är egentligen att vi har byggt om rockerkurvan så att den ska passa lite mer för att få en skida som är lättare in i sväng. Den är också lite lättare att släppa ur, vilket gör att den blir mer lekfull. Samtidigt så behåller vi 2 lager metall och lägger in en pulscore som vi kallar det för, som tar upp mycket vibrationer. Så att vi behåller mycket stabilitet. Det känns fortfarande som en väldigt välbyggd gedigen skida, men snäppet lekfullare. Så att lekfullhet, smidighet och stabilitet är nya ledorden för den här skidan. Det låter ju härligt. Ja. Vad finns inuti den? Hur är den konstruerad på för vis? Nej, men den är konstruerad med träkärna och 2 lager metall, precis som många andra skidor i det här matigare segmentet. Men hemligheten ligger liksom mer i lekfullen och rockerprofilen. Så att träkärnan är absolut ny, och pulscoren som vi har i den är där vi pratar mycket om, som tar upp vibrationer. Det låter oss bygga den något mjukare, men samtidigt ta upp mycket vibrationer så vi behåller lugnet. Men det är superkul. Den finns ju ett par olika bredder. Vi har tagit bort 110 och 115. Och så har vi 89, 94, 99 och 104. Så det är nya bredderna. Tack så mycket. Grymt, tack. Olle, du har testat ett par Scott C 98. Hur var de att åka på? Mycket trevliga. Väldigt kul. Liksom när vi stod och snackade borta och de beskrev skidorna så kändes det så här, okej. Låter som det kommer passa mig. Mycket lekfullhet med att de också, vad stod det för? Ski everywhere, anytime. Jag tror att det var det. Ja, och det är väl det typiska liksom så här all mountain-skidorna, att kan man verkligen göra någon som funkar på det här. Så jag var lite så här, ja, vi får se. Men den presterar riktigt bra. Och nu har vi åkt liksom lite längre åk, var lite utanför i off-pisten och körde runt. Jättetrevlig, lekfull, rolig. Uppe lite på nosen, lite på tailarna. Svinbra. Så hade vi så här snacket liften och bara, ja, men brister den kanske då på fartstabiliteten och det här liksom. För vi försökte ändå liksom karva den i det mjuka. Och sen så nu sista åket så fick vi faktiskt lite hårt och lite is och då satt den där också. Så ja, men jag är överraskad, positivt överraskad. Det låter som det. Var det någonting som du tyckte de gjorde mindre bra? Jag tror att jag kanske skulle gått på en lite längre om man skulle liksom fått ut den här charge-delen. För den är inte ingen charger, det är ingen liksom stenhård, tuff skida, utan det är en lekskida liksom. Så där, om man ska få allt då, så kanske den delen som jag hade saknat. Men den å andra sidan så utser den sig inte för att vara en charger. Den här skulle liksom, ja visserligen, ski anything, anytime eller på att säga, eller vad det nu var. Men den är bra helhet liksom. De har lyckats, de har fått till det skott, så de ska vara nöjda med den här. Blir man ju nyfiken på betyget på den här? Ja, men den är nog uppe på en 4,5 alltså. Den är nästan full pott på lekfullheten och ja, nej. Nöj mig där. Ja, härligt. Tack. Tack. Petrea, du har ett par Scott C98 här. Hur sköna var de här att åka på? Men riktigt sköna. Kul skida. Ja, den var rolig. Vad var det som var så skönt och roligt med just den här skidan? Men jag tyckte att den kändes lekfull. Den var ganska mjuk ändå. Men trots det så fick jag ändå den stabila känslan. Väldigt mjukt idag. Så jag hade lite så frågetecken hur den hade känts om det var en hård, isig liksom, dag i januari med plusgrader dagarna innan. Liksom. Men för idag så var den riktigt kul. Ja. Och idag är det ju det är mjukt och har kommit en del snö i backen så att säga. Exakt. Lite stökigt. Lite uppåkt liksom. Men då tyckte jag att den kändes trygg.
Härligt. Har du en uppfattning om hur viktmässigt är det en tung eller en lätt skida eller vart skulle du placera ut den? Jag skulle nog, min spontana känsla är att den är lite mittemellan. Jag är van vid ganska tunga skidor, den här är lite lättare. Testade också en lite kortare variant, den här är 172. Jag är van vid att åka på runt 180. Men som sagt, trots det så kändes den skön. Jag fick infon om att den har lite ojämnt belag. Den är som lite rundad under till för att bli lite lättare att rulla upp på kanten. Och det kan jag inte svara på om det var exakt det jag kände eller att det är så mjukt idag. Men jag tyckte ändå att det kändes som att den var liksom lätt att få in i sväng. Härlig känsla. Ja, det låter som en härlig skida. Vad får den för betyg? Men jag skulle säga att den får en 4. Den är kanon för någon som vill ha ett par skidor och kanske hellre latchar än att köra liksom full fart charge. Ja. Tack så mycket! Jesper, du stod och sviktade den här skidan precis och visa ganska mjuk upplever du den. Hur gick den att åka på? Det gick bra att åka på den. Vi börjar med att den är 80, 17 meter radie, 98 i midjan. Påminner lite om Völkel Blaze. Så att de två är ganska nära besläktade skulle jag säga. Men de båda är ganska mjuka. Men den här är ganska så extremt mjuk. För någon som är lite tyngre som mig då, så blir den mjuk. Mycket sväng, jätterolig att åka på. Framförallt carving. Funkar helt okej utanför pisten. Vi provade få några sådana här snövallsvängar och liknande. Men så, en hel dag ute på fjället hade man ju behövt för att liksom kunna ge ett rättvist utlåtande. Men en superrolig skida. Lätt och som sagt väldigt mjuk. Du låter nöjd. Var det någonting som du kände att den inte fungerade till? Ja, det är svårt för när du lägger, om vi ska bara prata carving och åka pist, då är det svårt när du lägger den på kant och trycker att få den här liksom flexen tillbaks. Den finns ju inte, men det är ingen redodlad pistskida, så jag förstår det. Men det är väl det då i så fall. Men en bra All Mountain-skida låter det ändå som. Absolut. Superrolig, lekfull och så här roligt mjuk som man ibland inte vill att skidor ska vara. Vad får den för betyg då? Den får en 4,5. Vad är det som gör att den inte når upp till 5 då riktigt? Den blir lite mjuk och inte så här superfartstabil. Så det är väl det då som gör att den faller lite på mållinjen. Ja, men tack så mycket för det omdömet. Sam från Scott, du har ju järnkoll på den här skidan, så berätta gärna för oss, vad är den här Scott C98 för någonting egentligen? Ja, men absolut, det är en skida ifrån en helt ny skidserie som heter C då, som står för Ski Everywhere Anytime, som är en friåkningsskida helt enkelt, som en väldigt rolig skida som är poppig och lekfull. Man kan åka på sladd och har polarträkärna från topp till tå. Med luftkanaler. Den är väldigt flexig. Sandwichkonstruktion i skidan. Och, en väldigt spännande nyhet som vi har. Ja, men vad kul. Och det kom en hel serie, sa du. Vad finns det för bredder mer än 98 under foten? Yes, då börjar den på 88, går till 98, 108 och 116. Så att det finns verkligen den bredd som man är sugen på helt enkelt och passa sig och sin åkstil. Och just 98, vad skulle du säga att den mår bäst av för typ av skidåkning? Nej, men det kan väl vara en skida som man både kan åka bra i pist med och även lite utanför när det blir lite lösare och uppåkt och sådär. Men samtidigt rolig i pisten. Den blir liksom inte för bred och det är en väldigt, väldigt bra allround-skida helt enkelt. En klassisk All Mountain-skida. Jajamän. Ja, men tack så mycket för det, Sam. Okej Petrea, vad är det som du har testat? Jag har testat ett par Project 90 från Extrem. Vad tyckte du? Nej, men jag tyckte att det var en jätterolig skida. Den var, den syns ju att den är lite lång för mig. De hade tyvärr bara den här att prova här. Jag hade kanske haft en kortare variant. Men jag tror nog att det här hade kunnat vara en skida jag hade köpt. Liksom. Den tyckte jag var riktigt nice. Härligt. Vill du liksom beskriva den mer? Men jag tyckte att den var liksom lätt att få upp på sväng. Och
ganska mjuk och alltså den är inte mjuk, men den är mjukare än vad den har varit tidigare. För jag har testat Project innan och tyckt att de har varit lite hårda för mig. Den här är liksom omgjord, lite mjukare, så lite lekfullare. Ja, det låter ju toppen. Vad ger du den för betyg då? Eftersom att den ändå inte fanns i min längd så är det lite svårt. Men jag skulle säga att jag ger den en stark 4,5. Toppen, tack. Okej Andreas, du har kört på Extreme Project 91. Vad tyckte du om den här? Jag är ett stort fan. Jag älskar den. Jag skulle kunna köpa den idag. Härligt. Vill du liksom beskriva den mer? Men den är otroligt allround. Den, man kan lätt få loss tailen om man vill, men den är samtidigt väldigt chargig och väldigt rolig skida helt enkelt. Toppen. Ja, och det är du som har preparerat backarna här idag. Hur är föret? Jo, men föret är väldigt snällt för skidåkarna. Inte så snällt mot oss som kör. Alltså vad ger du den för betyg nu då? Den får absolut 5 av 5. Tack så mycket. Okej Cornelia, Extreme Project 91. Vad tyckte du om den? Jätterolig, verkligen. Jag har hoppat och lekt i fiskkanterna och kört igenom pucklar och varit farlig där ute. Alltså en riktigt kul skida. Ja men härligt. Hur skulle du liksom beskriva den? Väldigt stabil, lite hårdare men ändå väldigt liksom lekfull. Jag tycker att den inte har någon stress ut ur svängen, utan man kan liksom ligga kvar rätt länge i svängen, vilket är jättehärligt. Men jag körde några kortare svängar också, så att den känns verkligen som att den liksom passar för allt. Jätterolig, alltså verkligen. Passar den i med det också många olika sorters åkare skulle du säga? Ja, alla har varit väldigt olika, alltså kommer från olika skidbakgrunder. Jag kommer från freeride-bakgrunden och vill ju mer ha en typ av sån här skida. Egentligen vill jag ha en mjukare skida också, för att jag inte har upplevt att jag kan ha så kul och leka så mycket på en hårdare skida. Men här kände jag att jag verkligen kunde det ändå. Så det var jättehärligt. Och den här är också 1,85, vilket bör sägas. För jag är 1,60, så att det är väldigt mycket längre än vad jag annars brukar åka på. Så att med tanke på det så är jag också glatt överraskad över att jag pallade stå på den här. Ja men toppen. Vad ger du den för betyg? Med alla de faktorerna så får den en 5. Kul, tusen tack. Tack. Okej Jesper, Extreme Project 91. Vad säger du om den här skidan? Ja, jag säger att det är en rolig allround-skida. Funkar typ överallt. Kanske inte off-pisten när det kommer lite väl mycket puder. Men en rolig skida att ha liksom, här i Vemdalen i alla fall. Så vad tyckte du då? 18 meter radie, det blir ganska stort. Egentligen ingen större problem med det. Försökte korta ner svängarna, det var svårt, utan det är stora svängar, så är det bara. Men en ganska lätt och lekfull skida, mycket rocker. Ja, men jag tycker att de har gjort en rolig, liksom, lekfull skida. Härligt, så vad ger du den för betyg? Den får ja, jag lutar mot 3,5 först, men jag steppar upp den till en 4. För att den var rolig, kort sväng, stora skärande, och det gick att hoppa lite med här på vägen in till tillbaka till testområdet. Så att det är lekfull rolig, så 4, absolut. Tack! Nu står jag här med Tobbe från Extrem och du har med dig Project 91. Vill du berätta mer om den här skidan? Ja, det är Project 90 var en gammal klassiker från Extrem som varit med kanske snart i 10 år. Så jag kände att det var dags att uppdatera den till 2025 blir det. Så vi tog egentligen samma DNA från den skidan. Tog samma kärna, mjukade upp den lite igen och sen framförallt har den fått en helt ny shape. Med lite längre indrag, lite mer rocker, lite mer indrag i tailen och lite plattare profil bak. Och kärnan, vad är den gjord av då? Den är gjord av bokpoppel och sen fullbred metall. Så det är 2 lager metall. Så hur skulle du säga att åkegenskaperna är? Pistorienterad all mountain är väl där vi satsade på. Egentligen en väldigt allround skida som funkar både när det är ganska hårt och lite mjukare. Men det är ju piståkning som är liksom huvudspåret, men den funkar om det är liksom puckligt eller uppkört, eller om du vill ta ut den i lite
Kanske inte när det är superdjupt i off-pisten, men du kan väl åka liksom hela framsidan med den, är tanken. Ja, men precis. Vilken målgrupp skulle du säga att den riktar sig till? Oj, skidåkare. Nej, men det är en ganska kraftfull konstruktion, så att du börjar ha lite... det är ingen nybörjarskida kan jag säga, utan den är höll till på den här övre skalan av skidåkare. Så den tål att tryckas på ganska rejält med, utan att bli... Den går ju fortfarande att åka långsamt med och fortfarande lägga schyssta svängar. Men den tål ju att liksom tryckas på i så full fart, även när det är brant och hårt. Ja, men det låter ju kanon. Tusen tack! Ja, jag har ju Olle Stenbäck framför mig och ett par Fölkel Blaze 94 som du precis har teståkt. Så berätta gärna för oss, hur var de skidorna? Skidorna var riktigt bra. Det känns så här tysk ingenjörskonst. De gör verkligen vad de ska göra. Med liksom uns av lekfullhet som fanns där. Jag tycker när man bara såg dem med blotta ögat, designen, tänkte jag så här bara, Germany, I don't know, kanske inget att leka med, men de var fan roliga alltså. Riktigt nöjd. Ja. Skulle du säga att det är en lekfull skida? Inte mest lekfull liksom, men den är lekfull. Men ja. Det är ju en 4D-radius på de här. Är det någonting du känner? Alltså Rickard pratade om det innan när jag förklarade för mig hur det funkar. Jag ifrågasatte så man kan inte bara beskriva det. Vad är det här betyder, den här 4-delarsradien liksom. Och jag kan ju känna att den svängde och den upplevdes som det som mer man gick på kant och kantade upp skidan, det som mer svängde den, och det är väl det som är själva grejen. Men huruvida jag kände det eller inte, I don't know. Eller det bara svårt att säga. Det är svårt att säga. Men helhetsintryck liksom. Sjukt rolig. Körde den jättefort i Hovdebacken först. Stabil som fasiken. Lekte den i slutet. Kraschade nästan med vår filmkille Anton. Hoppas vi tar med det klippet. Det var ganska roligt. Det kommer nu förhoppningsvis. Och nej, men så helhetsintryck är supernöjd. Och vad får den för betyg? Den här får en 4,5. Det är så nära 5. Det är närmast idag. Det är närmast idag faktiskt. Varför får den inte en 5 då? Går det att förtydliga? Alltså, jag vet inte. Det känns, när det är en 5 så känns det så baconskiva på kylskåpsdörren så klack. Alltså den är helt perfekt. Otrolig liksom. liknelse. Ja, men nästa gång kanske. Ja, vilken typ av mat är det som det sitter på kylskåpet på den här skidan? Om det inte är en baconskiva. Köttfärssåsen som sitter där men den rinner av efter ett tag liksom. Ja, jag förstår exakt vad det är. Bra. Ja, tack Olle. Tack. Ja, jag står här med Jesper i ett snöigt och stormigt Vemdalen. Och du Jesper har provat ett par Fölkel Blaze 94. Hur var den skidan att åka på? Den här var trevlig. Det är nog favoriten än så länge, vill jag börja med att säga. 179 lång. Jag skulle säkert kunna ha en längre skida, men vi provade 179 och den var jätterolig. Lekfull och lättsvängd. Rocker i både tip och tail. 17 meter radie. Den har så här 4 olika. Jag tänker att det får väl leverantören förklara då, för att det förstår inte jag mig på. Men otroligt svängglad. Fartstabil. Inte för hård i tailen heller, så jag kan tänka mig att i off-pisten gör det så bra. Vi har dock inte åkt någon off-pist med den, utan vi har försökt bara smaska på i pisten. Och hur är föret där ute just nu? Det är bra, det är en hård och fin botten. Sen är det ju lite stökigt i och med att det har blåst in då. Liksom, så det ligger lite vinddriver och sånt, men under är det jättebra. Som sagt, du pratar om, det finns ju flera olika radier på den här som vi ska reda ut om några minuter i den här filmen. Men känner du någon skillnad liksom? Om du trycker på mycket, om du trycker ner lite och fördelar vikten olika, finns det någonting som går att säga om den radiotekniken? Skiljer sig svängen beroende på hur du åker? Det är klart att den gör det. I ingången av svängen, om jag har mycket framåtvikt och trycker fram på nosen, då är det klart att den biter tag och svänger tidigare. Så ja, men sen om de har de här 4 olika radiemåtten, det är nog inget jag så här reflekterar över när jag åker, utan det känns som att den har en genomgående kort radie, så att det är mot kortsväng men ligger någonstans mellan sväng liksom spektrumet. Om du får gradera den här skidan på ett spann där vi har liksom pist här borta
Och här borta har vi off-pist. Vart hamnar den? Ja, alltså den klarar säkerligen både och. Jag skulle tippa på att det här är en sån här skida som du kan ha över hela berget. Så en riktig all mountain skida. Både pist, både off-pisten. Absolut. Härligt. Och vad får den för betyg? Den får en 4,5. Den nosar på en 5. Nosar på en 5, men 4,5 får den. Ja. Ja, men då tackar vi så mycket för det. Selina, du har provat på Fölkel Blaze 94. Hur föll de dig i smaken egentligen? De passar mig utmärkt idag. Jag åkte i Hovde. Det var ganska mjukt, men det var jätteroligt att svänga på de här, tycker jag. Och vad var det de gjorde bäst på de åken som du körde nu då? De svänger ju jättebra, jätteroliga. Både korta och långa svängar och hög fart och låg fart. Ja, jättekul. Hur beter sig de när farten blir lite högre? Är de liksom väldigt stabila och hårda eller upplever de som lite mjukare och lekfullare? Vart på skalan där ungefär hamnar de här? De är ju mjuka, men jag tycker inte att de är fladdriga, utan de är ändå stabila i högre fart, tycker jag. Fast mjuka och lekfulla. Vilken typ av åkare skulle du säga att den här passar bäst för då? Ja, men jag vet inte, det känns som att de passar alla egentligen. Både de som har lite mer erfarenhet och de som har lite mindre erfarenhet. För att de är så följsamma. Och vad får du för betyg? 5 av 5. Det är 5 av 5. Det är värt en 5. Snyggt! Tack så mycket! Jag står här med Rickard från Fölkel och ett par Blaze 94. Ja. Berätta vad det är för skida. Ja, men det här är ju en all mountain skida. En liten sån här hybrid som man kan gå på tur med, men ändå en bra allround skida. Om man vill åka i pist, off-pist, gå på tur. Man kan göra allt med den här. Så det är en bra skida till allt. En bra skida som passar de flesta skidåkare. Verkligen. Ja, men verkligen alltså. Det är Fölkel, det är bra isgrepp. Men det är ändå en ganska lätt skida och stabil. Så att den här är en fin skida alltså. Ja, härligt. Hur är den konstruerad på sätt? Vad finns liksom inuti? Det här är en helt ny modell nu som kommer. Det är en uppdatering från den gamla Blaze. De har gjort lite mer metall under bindningen här, förstärkt upp den. Få lite bättre kraftöverföring i skidan. De har lagt på lite mer material i skidan generellt, 150-200 gram, för att få den lite styvare, snärtigare. Sen har vi har ju haft våran 3D-radie. Den här har man gjort en 4D-radie på. Ja, den var väl lite nyfiken. Ja. Vi förstod inte, vad gör den egentligen? Berätta. Den gör ju rätt mycket. Du får en mycket kvickare skida. Det de har gjort är att de har tillsammans med Rocky-profilen gjort en lite mer insvängd här i början. Och därigenom kan man få en kvickare skida som svarar snabbare på sväng. Och man märker en stor skillnad mot den gamla, att det blir inte men den blir liksom snäll och snabb in i sväng. Alltså. Kan man vara med och styra svängen lite mer själv som åkare också? Eller? Men ligger du på långsväng, cruisa ner, inga problem att ligga på en lång sväng då. Och trycker du till lite och går ner i sväng så får du en snabb och kvick skida. Så det är det som men jag tycker det är fantastiskt häftigt med det här. Det låter härligt. Ja, men ju mer man åker på dem, ju mer uppskattar man det faktiskt. Så det är bra. Ja, men stort tack Rickard. Ja, det är också.